Hej! Mitt namn är Niklas Amnebratt och jag arbetar som produktägare för ett område som kallas för Cross Domain Solutions här på Link22. Vi på företaget har en lång historia med att arbeta i IT-system med hög assurans eller med hög säkerhet. Diode Toolkit är lite som en verktygslåda av produkter som används för att flytta information mellan fysiskt separerade IT-miljöer. Vanligtvis för att importera eller för att exportera filer med hjälp av datadioder. En datadiod är en hårdvarukomponent som används som separation mellan två olika IT-miljöer. Det kan vara mellan en öppen, internetansluten miljö och en avskild, något känsligare miljö. Är datadioden en brandvägg? En klassisk fråga som vi brukar få. En klassisk brandvägg är uppbyggd av mjukvara och mjukvara är generellt sett sårbar. En datadiod är istället baserat på hårdvara som med sin fysiska uppsättning gör att det bara går att skicka information i en riktning. Fiberoptiken i datadioden är byggd så att det finns en sändande enhet som kan stråla ljus och en mottagande enhet som kan ta emot ljus. Den mottagande utrustningen har ingen möjlighet att påverka den avsändande. Ljus eller information kan bara flöda i en riktning, antingen in i systemet eller om man vänder på datadioden ut ur systemet. Så vad gör egentligen Diode Toolkit? De flesta protokoll idag är uppbyggda av tvåvägskommunikation som fungerar typiskt dåligt med datadioder. Därför behövs det lösningar som gör att det går att flytta exempelvis filer över en datadiod. Link22s hårdvarudiod kompletteras därför i Diode Toolkit med mjukvara för att lösa problem med att skicka enkelriktad information. Diode Toolkit är också en flexibel lösning som kan integreras i kundens befintliga system, utvecklat med användaren i fokus. Vi på Link22 började för ett par år sedan med en mjukvara som kan skicka filer över datadioder. Och det är fortfarande hjärtat i våra lösningar. Efter det så har vi utökat med en hel rad av olika mjukvaror för att öka både cybersäkerheten och användarvänligheten. Idag finns det ett helt landskap av produkter som importstationer, exportstationer, pull-print-lösningar eller utskriftsfunktioner och andra applikationer. Om jag skulle framhålla något med Diode Toolkit förutom att lösningen är byggd med användarna i fokus så är det 3 saker som jag skulle vilja ta upp som definierar lösningsmönstret. För det första så har vi ett transportskydd. Alla överföringar över lösningen kan krypteras och kopplas till ett smartcard, vilket betyder att du kan vara säker på att det bara är du som kan hämta ut den information som importerats eller som exporterats. Den andra delen är spårbarhet eller oavvislighet, vilket betyder att filer som importeras eller exporteras av användaren kan signeras med ett smartcard, vilket betyder att det finns en tydlig koppling mellan överföring, import eller export och en specifik individ. Den tredje delen är inspektion. Alla överföringar granskas och verifieras av en inspektionsmodul med ett flexibelt regelverk. Som exempel så skulle du kunna bestämma att det enbart är exportgrupp A som har möjlighet att exportera filer och att de enbart kan exportera Word-filer. Om jag skulle framhålla någonting som är unikt för lösningen så skulle jag säga att vi har ett tillägg som är en kontrasigneringsfunktion som är väldigt intressant. Med den går det att kräva att 2 individer måste signera en export. I steg 1 så startar Kalle en export med sin signatur. I steg 2 så granskar Lisa filen och garanterar att den är okej att exportera genom att lägga på sin signatur. I steg 3 så har vi inspektionsmodulen som verifierar att filen har dubbla signaturer. Vilka är det då som är intresserade av våra produkter? Alla som är sårbara för informationsläckage eller yttre påverkan är eller borde vara intresserade av Diode Toolkit eller något liknande. Det kan vara personer som hanterar sekretessbelagda dokument eller som arbetar med kritisk infrastruktur.
Som exempel så har vi på senare tid sett att fler och fler kunder inom samhällskritiska funktioner intresserat sig för lösningar med datadioder. Det kan exempelvis röra sig om ett vattenkraftverk som löpande vill hämta ut mätdata från vattentankar utan att lämna sitt system sårbart för intrång. Det finns idag en ökande mängd av rekommendationer och lagar som ständigt uppdateras eller utökas. Många samhällskritiska funktioner faller under tillsyn av aktörer som har till uppgift att se till så att regelverken följs. Vi är ständigt på tå för att våra produkter ska möta kundernas förändrade och ökade behov. Vi vet hur svårt det är med tillsyn, assurans och även uppföljning. För att göra processen enklare för alla parter, både granskare och kunder, så är vi alltid noggranna med att kartlägga och dokumentera de produkter och system som vi implementerar. Export och import av information innebär oundvikligen att ett slutet system på något sätt måste öppnas. För att möta den frågan så tog vi fram Diode Toolkit som en övervakad sluss där data endast kan gå i en riktning. Med Diode Toolkit gör vi det också lättare för användarna att göra rätt.